Det där är min på filmen. Fram två rådjur, precis framför Ove. Ja, då är det här höjden va? Så ni är rådjuren! Jävla tur jag, kameran är på alltså. Det där är det jävligt kul att se. Du hade inte kameran på? Jo! Ja, du hade. Det var liksom första hand förbi. Jävla skutt det sista tog, för han var ju rädd där ute. Han tog ett extra högt skutt. Ja, precis. Och vi är här uppe. Ja, precis framför dig. Fast med två kronor. Ja, för ett tag sedan. Ja, det var synd. Precis mellan mig och en annan kille. Nej, de är ju stora. Ja, inne. Vet du, Emil var sen. Anders. Ja, Anders. Ja, för att honom. Du blev så här. Ja. Safari. Safari med Mogge. Naturligt. Ja, eller hur? Mogge. Det är så här ute på landet. Ja. Vi kör varv här och sen, ni drar inte till Almes idag va? Nej, jag är inte med. Jag och Hanna åker inte dit. Det var skitbökigt. Sist då, men då var det blött och lerigt. Ja, jag var ju där med, jag var där med Tompa två veckor sedan. Det var ju... Jag ska inte åka med dubb på vägen så långt. Ja? Jag ska inte åka dubben bort till. Nej, det är ju så stenigt då.